Hjertelig velkomna skal ni vara till Bertils jultips. Så här på lilla julafton gör det många sitter i sina stugor och är lite oroliga för allt som inte är färdigt till den stora dagen imorgon. Julkakorna är ännu inte bakade och barnens julklappar är ännu inte inslagna. Men för er som har en sån här värmepistol eller svets där hemma så är det ännu inte för sent att grädda några riktigt goda pepparkakor. Den här blåser ut glödhet luft. Så det gäller att inte förväxla den med mammas hårtork. Som ni ser så får pepparkakan mycket fort en gyllenbrun och mycket trevlig färg. Och det är just så man vill ha sin pepparkaka. Den får ju inte vara blek som om den vore ogräddad eller... Aj, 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 aj. Det är massa sot som fastnar i. Ja, vi tar ett tittarbrev så länge ifrån en mamma i Kristiansand som skriver: "Kära Bertil, jag ska ge min son Petter en hamster i julklapp. Men jag har fått ett problem. Hur ska jag packa in den?" Då finns det tips att packa in hamstern i en helt vanlig tändsticksask. Och nu är det så att jag faktiskt har fått låna en helt vanlig hamster från min brorson Pelle. Ja, det är min brorson som heter Pelle, inte hamstern, för den heter Kylie. Efter Kylie Minogue. Den, akta, den har väldigt vassa klor. Så bara stoppa in lilla hamstern i asken. Var lugn och försiktig så den inte skadar sig. Det ska vara snäll mot djuren. Var lugn och försiktig. Och bara vika in så den inte klämmer små klor eller tassar. Men glöm nu för allt i världen inte att göra små hål i asken. Så att hamstern kan andas och få sitt syre. Och det gör vi med en nål, eller i det här fallet en helt vanlig syl. Hugg hål i asken på detta viset. Det räcker med en 10-15 stycken. Ja, vi tar en fråga, kvällens nöt. Vilken gnagare är ännu mindre än en hamster och som ofta blir utsatt för kattens våldsamma lek? 3 bokstäver.